vi som sitter här, vi kanske tycker att det här är en ljudare musik än den som brukar spelas upp här. Vi är hjärtligt välkomna i alla fall. Jag heter Kenneth Olofsson. Innan vi drar igång med vår huvudaktör så tänkte jag berätta en liten historia. Jag är granne med Per sedan 15 år tillbaka och då hade jag 5 stycken tysktalande vänner på besök. Det var efter midsommar och det var som sig bör öl, snaps och sill i den ordningen. Och de hade varit på sagfestivalen i Trollhättan. Och de hade träffat Erik Karlsson och de hade träffat Per Gillbrand. Och de hade träffat alla potentaterna inom salen. Och då dristade jag mig till att säga, ja, Pella han bor här nere vid grannar. Så ska jag ringa ner till honom så kanske han kommer upp och fikar och snackar med honom. Det blir tyst kring bordet. Den ena tysktalande bosatt i Stuttgart där den stora bilfabriken finns. Han sa så här. Om jag skulle till mina vänner säga att det skulle bli chefen komma ner och fika till oss. Så skulle jag inte bara bli utskrattad. Utan man skulle tycka att det var en fullständig idiot som bara kom med ett sånt perverst förslag. Jag går och ringer, sa jag. Med en liten monoken min kom jag tillbaka. 5 stycken tysktalande vänner. Vad var det jag sa? Nej, sa han, kommer inte komma nu. Han sitter och äter. Han är här om en halvtimme. 5 tysktalande vänner kastar sig från bordet. Flaskorna ramlar omkull. De kastar sig ut i bilen, hämtar allt de äger och har som ska signeras av Per Gillbrand. En halvtimme senare stod de i vakt, som sig bör, utanför och hälsade Pelle som kom i frän keps och sin dotters supersjuva ner. Vi hade en väldigt, väldigt trevlig eftermiddag. Och det är jag ganska övertygad om att vi ska ha nu också. Välkomna, Per Gillbrand. Den första bilen, det var när Bens i Sotka rullade ut den med prelumen. Den var alltså 1886. Vi har här nere någonstans i Roskvistning. Det är jättebra på att köra sådana här. Det är väl den enda egentligen som är kvar som kan köra dem, tror jag. Men den här bilen, den hade ju en ganska knepig motor, en liggande encylindermotor. Han la svänghjulet horisontellt, så han trodde inte han skulle kunna svänga den här tredjeliga bilen om han hade ett vertikalt gyralmoment. Och det var en remtransmission, han flyttade en flatrem härifrån den icke-drivna skivan till den drivande skivan. Och så var det väg, helt enkelt. En ångmaskinsliknande sidventil här, slidventil som skötte inloppet, så var det en vanlig avgasventil här under, helt enkelt. 0,7 hästkrafter, 250 varv i minuten. Jag har en modell på den där som ser ut på det där viset. Och nu börjar vi komma in på den allvarliga delen av den här kåren, vad som säger. Man vet ju aldrig vad som händer med sånt här. Jag vet det. Det är ju så här att när Kenneth och jag från början spekulerade i detta skämt som vi tyckte det var att ha i Berghallen, då sa vi att vi måste sluta på ett ordentligt sätt. Och vi skrattade ju klart, så kom vi upp hit till alla de människor och så sa vi att vi vill sluta på ett ordentligt sätt. Hoppsan, det blir bra det. Han är glad att jag har pratat. Hör ni grabbar, bra och sjuka. Den här låten har ju en fantastisk historia. Den
satt en gång i tiden på en Avro Lancaster som nödlandade under andra världskriget på F-12 i Kalmar. På grund av ett uppdrag med Tyskland och blev beskjuten och fick skador. Så att man tog sig till Sverige F-12 och landade där. Och där reparerade man flygmaskinen och flög sedan flygplanet till Linköping. Där man sedan försökte sälja det här till svenska flygvapnet, men det ville man inte. Man fick inte till flygplanets egenskaper som man ville. Så att flygplanet gick till skrot. Men man sparade en motor av dessa fyra sådana här Merlin 38-motorer till eftervärlden. Och den här motorn hamnade då på ett tekniskt gymnasium i Stockholm. Och sedan så fick Per Gillbrand reda på det här och fortsatte att bygga till den här så att den är i det skick den är idag. Så att det jag ska göra nu det är lite grann förberedande åtgärder. Jag ska blåsa och trycka och greja så att jag kommer att ge tecken då den här startar. Och då vill jag varna att den låter. Man kan ju tro att den låter högt, men den låter väldigt högt. Och den går igång ganska brutalt. Den går igång på alla 12 samtidigt. Och skulle den inte, skulle den bara poppa till, då vet jag precis vad jag ska göra för att den ska fortsätta att gå.